Ja, från Konsumentverket. Cecilia Nolander jobbar som jurist och jag ska prata om en rapport som jag gjort. Det är populärt med dessa rapporter tydligen. Den här ska jag inte ta äran för själv såklart, det är mina duktiga kollegor som har gjort den. Men givetvis så är det intressant utifrån den tillsynen som vi jurister jobbar med. Konsumentrapporten 2013 kom ut tidigare i år. Och är första gången vi gör den här typen av rapport. Den kommer från ett regeringsuppdrag. Och det man kan säga att rapporten gör det är att den beskriver hur enkelt eller kanske snarare hur svårt det är att vara konsument på olika marknader. Det är totalt 45 olika marknader som man utgår ifrån. Och man har frågat 500 olika konsumenter på respektive marknad. Hur de upplever deras möjligheter att förstå, att agera och att välja på de här respektive marknaderna. Och sedan presenteras det här i ett KMI, det vill säga ett konsumentmarknadsindex. Där fyra olika områden tas med. Det är transparens, tillit, agerande och valmöjlighet. Och jag kommer nu att gå igenom de här olika fyra. När man har gjort det här så får varje marknad ett KMI som man sedan då kan jämföra med andra marknader. Och då placeras det från 1 till 45 där 1 då är den som placeras högst, alltså den bästa marknaden där det är minst problem för konsumenter. Medan då 45 är den marknaden där konsumenter upplever mest problem, alltså den mest problematiska marknaden. Det första som ingår i den här indexen det är transparensen. Och det är hur lätt det är för konsumenten att hitta information, men också hur lätt det är att ta till sig den och jämföra med annan information på marknaden. Så att om det tar om ett pris som exempel så handlar det om att hitta priset på en tjänst, men också om att förstå vad som ingår i priset och sen att kunna jämföra med pris på andra liknande produkter. Och telekommarknaden är en marknad som utmärker sig här genom att konsumenter upplever det väldigt svårt att förstå de olika produkterna och att kunna jämföra med andra. När det gäller exempelvis komplexiteten här då, så ser ni att när det gäller just internet och den specifika delen så hamnar det på 42 plats då, av 45. Vi tror ju att konsumentens situation på den här marknaden skulle underlättas om det blev enklare att ta till sig informationen. Dels att informationen blev lättare att förstå. Vi tror även det skulle finnas ett syfte i att man lyfter fram den. Det är så extremt mycket information och det förstår vi också. Det är svårt. Produkten i sig är svår. Men att man skulle lyfta upp då, eller lyfta fram snarare den informationen som är viktig för konsumenten. Bindningstid, uppsägningstid har ju vi sett är väldigt viktig information. Och sedan då givetvis att man får någon form av enhetlighet på marknaden så att underlätta jämförelsen. Så att man kan jämföra olika produkter på marknaden. För att kunna ta till sig information som man får på marknaden då, så måste man känna tillit. Dels är det tillit till den som sänder informationen, men sen också informationen som sådan. Och det handlar om att man också känner sig trygg i att om någonting skulle gå snett så blir jag omhändertagen på marknaden. Och då handlar det om säljaren framförallt. Det vill säga att jag vet om att skulle någonting gå snett med den produkten som jag köpt så kan jag vända mig till säljaren då och få hjälp och att ändå respektera de lagar och regler som finns. Och även här då sticker telekommarknaden ut. Man har en låg tillit till reklam generellt men extra låg tillit till reklam på den här marknaden och framförallt till försäljare. På frågan om konsumenter känner sig trygga i den information och de råd som de får från en försäljare när det gäller internettjänst så svarar bara 24% ja på den frågan. Och det innebär att man placerar sig på näst sämsta plats då. Det här ser ju vi också givetvis i de anmälningar som vi får in. Det är väldigt mycket konsumenter som känner sig lurade av löften i marknadsföringen om fri surf, obegränsad surf, allt ingår. Man marknadsför liksom så här det positiva men inte det negativa, de begränsningar som tillkommer. Och här ser vi givetvis ett jättestort förbättringspotential när det gäller att man sänker förväntningarna. Tar ansvar för vilka signaler man sänder ut i marknadsföringen.
Den nästa delen handlar om agerande och det är till skillnad från kanske de andra av de här fyra handlar väldigt mycket om hur konsumenten själv agerar. Konsumenten ska alltså bedöma hur jag är på marknaden. Och här handlar det om exempelvis vilken information man känner att man själv har. Hur medveten eller snarare hur lätt man har att ta reda på vad någonting kostar och hur lätt det är att jämföra det priset med andra tjänster. Impulsköp ingår också i agerande och poängen med det är för att man har sett att när man när det är en hög grad av impulsköp så är det oftast väldigt inte speciellt underbyggda beslut. Och det kan också betyda att det på marknaden förekommer försäljningsmetoder som är väldigt överrumplande. Så prismedvetenheten på den här marknaden eller internet ser ändå ganska bra ut. Det vill säga konsumenter upplever att man har koll på vad saker och ting kostar. Och man kan jämföra genom att ta reda på pris. Men däremot så är det ganska hög grad av impulsköp. Och man känner inte att man har något jättebra läge när det gäller information. Och det har säkert att göra med då att det är så komplexa varor. Eller tjänster, förlåt. När man frågar konsumenter om de känner sig välinformerade så svarar 52% att de är det när det gäller köp av internettjänster. 52%. Och det kan jämföras med exempelvis när det gäller paketresor och charter så är det 82% som känner sig välinformerade. När man köper bil så tror jag det är 87%. Så det är ganska stor skillnad. Agerande har givetvis också att göra med den här sista delen i KMIT som handlar om valmöjlighet. Och valmöjlighet är ju någonting som är väldigt viktigt för en fungerande marknad. Det vill säga att konsumenten dels har mycket att välja bland men också känner att man kan byta. Och just det här med byte och rörliga marknader är någonting som vi på Konsumentverket men som även PTS vi har lyft i diverse olika sammanhang då, att det här är väldigt viktigt för att få den här marknaden att fungera. Och här är givetvis den här frågan om korta bindningstider och korta uppsägningstider någonting som vi har drivit och som verkligen går i rätt riktning. Då. Men det är givetvis viktiga frågor. När man sen då slår ihop de här olika, vi säger transparensen, tillit, agerande och valmöjlighet, så får man en total placering och internet hamnar då på plats 42. Av 45. Och i den här rapporten har vi även gjort så att av de här 45 marknaderna så har vi slagit ihop dem i större segment. Alltså liknande marknader slår vi ihop. Så att telekommarknaden är en sån segment. Bank och finans är ett annat segment. Transporttjänster. Och när vi gör det så får vi totalt 12 segment. Och där hamnar då telekom på en föga imponerande sista plats. Men det positiva är givetvis att det finns enorma utvecklingspotential. Så att vi väljer gärna att fokusera på det. Tack. Tack Cecilia. Har vi någon fråga i publiken? Här är en fråga. Du har lärt dig att vänta på mikrofonen nu, det är bra. Jag kan bara kolla att den... Ja. Jo, jag har en fråga just som gäller, eller en reflektion här. Det är rätt märkligt att begåvade företagare som omsätter en otrolig massa pengar har sån oförmåga att förstå hur människor fungerar och reagerar. Jag har ett förflutet i bilbranschen och då var vi på sista plats så att säga. Och har gjort den här resan på något sätt då. Undrar liksom hur reagerar själva branschen som sådant där? För att vi vet ju alla om vi ska ha idealet på att ha tillit i förhållande konsument och den som säljer IKEA som exempel, så det är ju inte så att man behöver uppfinna hjulet utan man bara tar på sig den här gamla bondfångerimetoden liksom att sälj och töm och glöm och spring på nästa kund så att säga och det kommer surt efter. Hur för ni den här dialogen för att branschen ska förstå att det här är ju bara dumheter och det tar ju bara massa energi och skapar ju, det tar lång tid att få tillbaka det här förtroendet. Jag skulle bara vilja veta lite grann hur ser det ut framåt? Ja,
Till att börja med så håller jag helt med dig om att, alltså, hur man ser på marknaden, och vi tycker precis samma sak, att det kan inte vara så himla krångligt. Det är liksom ingen rocket science man pratar om, utan det handlar väldigt mycket om att säga saker i marknadsföringen som man kan stå för och som undvika besvikna konsumenter, för det borde rimligtvis ligga i allas intressen att man inte är besviken. Dels såklart så är vi ju delaktiga i det projektet då, som PTS kanske ansvarar mest för och som Anna pratade om. Där har vi en dialog med branschen. Sen handlar väl mycket vårt uppdrag och hur vi jobbar handlar mycket om att ta bort den marknadsföringen från marknaden då, som har den här typen av löften, och det är någonting som vi prioriterar absolut att jobba med, och någonting som vi verkligen ser i framtiden att vi ska fortsätta jobba med, att få mer realistisk marknadsföring. Och jag tror ändå att branschen är helt överens om att det här inte är en speciellt rolig bild och att man vill göra någonting åt det, och sen är det egentligen bara frågan för hur man ska göra det, och där kanske skiljer sig åt lite grann, men vi är ändå hoppfulla att det går att förbättra. Sen om de kan göra samma resa som bilbranschen har gjort, det får väl återstå att se. Absolut. Jag hade också en fråga som var lite kopplad till det egentligen. Mm. För det verkar ju ganska tydligt att informationen och att tyda informationen verkar vara ett av de största problemen. Om vi kan tratta ner det och försöka specificera lite vilken typ av information det är som är svår. Handlar det om täckning och hastighet och den liksom tekniska transparensen, eller handlar det om det här kring bindningstider och avtalstider och den juridiska, så att säga? Ja, precis. Jag tror att det är kombinationen, om jag ska vara helt ärlig. Det är dels givetvis handlar det mycket om hur man kommer in i avtalet och hur man kommer ur, om man säger. Det handlar väldigt mycket om bindningstid och uppsägningstid, just för att skapa den här rörligheten. Men sedan så tror jag absolut att en del av det svåra är just, ta täckning som exempel, att det är svårt att veta hur mycket data, vad innebär det här och vilken tjänst är det som passar mig bäst. Och där gör ju operatörerna en hel del där man beskriver istället vilket abonnemang passar till vad. Och jag ser väl kanske någon sån utveckling, att det är bättre istället för att haka upp sig på kanske hastighet i siffror eller i datamängd i siffror, att mer beskriva vad är det här för typ av tjänst och när passar det mig bäst. Så att jag tror att man tycker det är lite svårt, och det tycker ju vi, även vi som jobbar med det ibland, att det är svårt att veta. Och det hörde vi bara nyss också om, att det är så mycket saker som påverkar liksom min upplevelse av tjänsten. Och då tror jag det är viktigt för konsumenter att få reda på, om, i så fall egentligen bara, att det finns saker som påverkar. Jag tror man kommer långt bara med att liksom informera om det, istället för att bara fokusera på i marknadsföringen att man kan surfa egentligen vart som helst. Kanske behöver en pedagogisk bild av celldelningen så småningom i abonnemangsbeskrivningen. Bra, en fråga till här. Jo, jag undrar lite, hur ser trenden ut när det gäller de här undersökningarna? Man går tillbaka några år och vart är man på väg trendmässigt? Eller det kanske bara en plankurva? Alltså hur konsumenternas upplevelse på marknaden ser ut? Jag tänkte den här platsen, sa plats 42. Hur såg det ut för några år sedan, och är man på väg neråt eller är man på väg upp? Precis, ja, det vore jätteintressant att veta. Det här är det första vi gör. Så att vi får liksom leva i någon form av ovisshet. Vi har gjort andra rapporter på området. Och utan att vara någon form av analytiker och duktig på vad vi har gjort, så skulle jag säga att den här trenden har funnits ett par år. Vi har ju tittat på tidigare hur konsumenter upplever just kontakten med telekombranschen, och känner väl igen mycket av det här. Även den här placeringen har vi ju aldrig gjort förut. Så att den här är väl tanken i alla fall, tittar på min kollega här, men att fortsätta med den här typen av, ja precis, hon nickar. Fortsätta med den här typen av rapporter för att förhoppningsvis då på sikt kunna få, se hur det har gått då. Så att de har ju ett gyllene tillfälle här att se till att vi inte ser en trend, utan att det här bryts då. Tack. Bra, då tackar vi dig så mycket så länge.